Camilla, välkommen hit. Tack så mycket. Igår drog tävlingarna igång och du öppnade starkt med en 50-plats i 100 meter ryggsim. Är du nöjd med första tävlingsdagen? Ja, väldigt nöjd. Jag har ju sagt det som mål att jag ska ta mig till final i alla mina distanser och det har jag ju visat så här långt, även om det bara var första distansen. Hur var stämningen inne på arenan under tävlingen igår? Ja, den var jättestor och bra. Det var mycket folk och det var högt tryck. Är det något som påverkar dig under tävlingen? Nej, det som jag försöker tänka mest innan jag ska simma är att jag är mest inne i mig själv och försöker liksom stänga ut omgivningen. Nästa lopp då, det är 200 meter frisim och i London tog du en femte plats i den finalen. Vad har du för målsättning där i år? Ja, det har ju varit ganska trögt med 200 frisim ända sedan förra spelen. Jag har liksom inte lyckats flytta ner positionen på långbana, men mitt mål är att kunna slå den tiden en gång för alla just här. Vad skulle du säga att ditt idrottande betyder för dig som person? Ja, det betyder ju väldigt mycket. Om jag inte hade idrottande så skulle jag inte ha någonting alls. Jag har ju alltid tyckt om att vara i vatten. När jag var liten så ville jag alltid bada hela tiden. Och så man fick ju alltid dra upp mig i vattnet om vi skulle ha fika eller sånt där. Och så fort jag var färdig så skulle jag snabbt ner i vattnet igen. Så jag har ju liksom alltid älskat vatten. Genom åren som jag har hållit på med det här så har jag ju förstått vad det innebär att ha en utvecklingsstörning. Och vilken chans jag har fått just det att jag gick med landslaget 2010. Minns du när du blev antagen då till landslaget? Hur var den känslan? Det var först 2010 där i mitt första Malmö Open när jag slog svensk rekord efter svensk rekord. Precis som jag gjorde i Stockholm även om jag inte hade någon officiell licens just då. Och Rolf Skog, den förra förbundskaptenen, han såg väl då vilken potential jag hade. Och nu 6 år senare så förstår jag vilka chanser och möjligheter jag har fått genom just det här. Och allt jag har fått se och uppleva som kanske ingen annan som jag har fått göra. Det finns ju de där ute som är yngre och kanske funderar på att börja med parasport själva. Men som inte har gjort det. Vad skulle du vilja säga till de personerna? Ja, det är att just att ha roligt, det är det viktigaste. Och fastna inte i något negativt. Tänk positivt.